Han hette Karlsson och var från Järvsö, där han var född för länge sen. Ja, han var ärlig och väl beaktad, trots han suttit på häktningen. Folket viska, han sörjer frugan som i målet i himlen sen. Men det var fel, för han gick och tänkte på Bridget Bardot och på hembränt. Då dundrade till i Järvsö bya, när Karlsson skulle sin brygd förnya. Det började brinna i Karlssons stuga, en explosion som hette duga. Först till kåken kom en kis från Arbrå, och sen kom Karlsson med Bridget Bardot. Och nästa dag som son gick om, ja då gick inte Karlsson om. Torsdag kom personer från SSUH och NTO och sa till Karlsson: du kära Karlsson, om ni bor kvar får vi ingen ro. Men vi har byggt en liten stuga in i skogen vid Järvsöklack. Innan gubbarna snackat färdigt med Bridget Bardot och Karlsson stack. Då dundrade till i Järvsöklacken, Karlsson brände sin brygd och drack den. Ja, det blev fart ut i stora skogen, alla djuren de gick på krogen. Det var på taj, det vill jag lova, 13 älgar i en bossa nova. Och nästa dag som son gick upp, ja då gick också Karlsson upp. Dundrade till i Järvsöklacken, när Karlsson brände sin brygd och drack den. Ja, det blev fart ut i stora skogen, alla djuren de gick på krogen. Det var partaj, det vill jag lova, 13 älgar i en bossa nova. Och varje dag som son går upp, ja då går också Karlsson upp. För det var håll igång i skogen, håll igång i skogen, håll igång i skogen, håll igång i skogen. Varje dag som son går upp, ja då går också Karlsson upp.